Känn skillnaden med en greppstrumpa från Skillsocks. Använd rabattkoden på skärmen så får du 20% rabatt på ditt köp. Länk i beskrivningen. Boman håller undan. Dennis Olsson löser det där på ett fint sätt. Andrea Boman, men tar sig sen inte förbi Joe Corona som kommer tufft in där och blir också utvisad efter att han har dragit ut den där bollen efter visslan från Wolf. Joe Corona, dubbla gula, utvisad. Nyförvärvet i sin första allsvenska match från start. Säsongen IF på Göteborg. Det är Majers, rakt på Hotchick som är en ny frispark för Göteborg. Ja, ni spanade också Hotchick. Gula Hotchick. Och då blir han utvisad. Kadir Hotchick i sin första allsvenska start för... Och Georgi som får synade gula, liksom Simon Olsson. Nikola Djurdjic med sin fjärde varning. Ja, det såg vi redan i paus att han var. Ja, nej, men så är det. Sen var Simon Olsson, kan man ju säga att det är onödigt gjort det också. Rött. Ja, för nu får han ett nytt gult, Nikola Djurdjic, i sin frustration där och blir därmed utvisad. Så ny avstängning då att vänta. Ni kan vinna boll. Campos har med sig Saidi också. Rivs ner av Matthews. Här kommer det kort. Det är rött. Det är rött kort på Matthews. I den 54:e så får Varberg Matthews utvisad. Simon Karlsson Adjei dras i tröjan. Simon Karlsson Adjei och räddningen från Whiteman. Ja, det blir rött kort såklart för Sebastian Olsson. Som var tvungen. Han hängde inte med. Simon Karlsson Adjei tvingas ta det där röda. Och då har vi matchen. Eget straffområde. Här kommer Mustafa Seydan och Messi Bjarnason och Kouakou också. Christian Kouakou för Sirius. Returen då. Karlsson Lagemyr. Och då är han ju utanför straffområdet, Abrahamsson. Han tar den där med handen. Och då är det rött. Då är det rött för Häcken målvakten Peter Abrahamsson. Som kommer ut så pass långt att han är utanför eget straffområde. Och reflexmässigt. Oj, löper ett. Ja, det kommer ett kort och frågan är vilken färg det är på det där kortet. Det är rött. Ja, det är rött. I Sirius uppspelsfas här. Seydan får två stycken Malmö-spelare, får sig rejäla körare. Då är det gult kort. Ja, då är det väl rött också. Och Widgren får lämna planen. Jao. Kroppsfintar sig förbi. Och sen går han väldigt tufft in och nu kommer det röda kortet upp på Jao. Det är efter en... Which is sin första bolltouch där. Oops, här kommer andra kortet och då är det rött. Filip Essiesi, händelserna centrum i denna match. Först gjorde han målet till... Norrköping under dessa 40 minuter. Det är frågan. Samtidigt som den här smällen kommer, ska vi se det ny... Så vänder sig till om i det här läget och går på Sigurdsson. Ja, just det. Se om det till och med kan vara rött. Det är rött. Det är rött för till. Det är rött. Straff. Nej, ingen straff. Även om Gustafsson ju är i närheten där och så blir det gult kort istället på Mjällby-spelare, tror jag, i snacket efteråt. Lund tappar bollen och fäller KC Tillin. Åker han ut då? Ja. Det är det andra gula kortet, ett faktum. Marcus Lund som fick sitt första när han drog i tröjan. Såklart. Nu ska jag se, nu är det rött kort här, nu är det rött kort. Fullständigt. Bollen, utan han bara går på och sparkar ner honom. Ja, här kommer det röda kortet upp för Alamari med 5 minuter kvar.
Så här såg det ut. Johan Hammar, där Johan Hammar inte har fått det tidigare. Och Rigo släpper den för Alexander Jeremejeff. Här är Jeremejeff som går omkull. Och då är det straff. Dömt för Häcken. Och vi sa tidigare, Rygaard har gjort avtryck i den. Ja, här är det ju Wendersson som får ett nytt gult och det är hans andra gula. Det betyder att det är färdigspelat. Det här är ju, nu är det tid kvar. Oj, oj, rött kort! Rött kort på Colin Cicinje. Ett direkt rött kort på Colin Cicinje i AIK som byttes in alldeles nyligen. Landar rätt för Gretti. Ja, titta på Ayari som blir varnad och därmed utvisad. Han vinner ju första situationen på ett väldigt fint sätt, men i den andra kommer han lite sent. Ja, något oturligt måste jag säga. Vinner precis som du säger och gör det mot Asoro. Asoro som är snabb. Förbi Knutsen ganska lätt och så görs han ner, eller gör han inte det? Jo, det är straff. Till slut blir det straff, va? Visst blir det. Det är straff för Djurgården. Och utvisning. Och utvisning. Frilägesutvisning. Torvonen och Jeremejeff gick omkull i straffområdet och sen en eftersläng. Ola Torvonen blir liggandes. Sen är det efter här så det händer någonting. Ja, Jeremejeff trycker till lite grann. Intressant följa. Oj, bakre fickan. Och då är det utvisning på Alexander Jeremejeff i inledningen av den andra. Det är spark förstås och gult kort. Och då är det rött kort. Då är det rött kort på Villar som åker ut efter den där tacklingen. Han hade ju ett gult kort med sig från den första halvleken. Fastna lite grann och så blir det en ganska jobbig situation där det andra gula kortet på John Guidetti kommer upp. Titta på det igen. Där och så är ju basen redan där.